och välkomna till den här videon som jag har väntat på att få spela in och att få prata om, att få skryta om och att få visa er i som vanligt över ett år nu. Det här är i reklam för Kaja, mitt älskade sminkmärke. Och på torsdag så släpper vi nya produkter. Och de här produkterna, när jag har sagt att så här, jag använder det dagligen. Nu är det ju faktiskt så att alla produkter som vi har lanserat och som vi kommer lansera, det är det enda jag använder. För att jag skapar ju bara det jag älskar. Men de här produkterna betyder något lite alldeles extra. Inte bara för att våra makeupartister, vi hade 3 stycken till vår plåtning för det här, sa att det här är det bästa de har använt i det jag kommer visa. Utan också för att genuint är de produkterna som jag bara, jag har inte hittat bättre. Och det här är också produkter som jag har som mest av i min sminksamling. Och ändå så rycks jag alltid till Kaja-produkterna i det här och har inte hittat bättre. I'm gonna show you. Ni kanske ser att det är någonting som saknas på mitt ansikte. Jag ska sminka mig i våra nya produkter. Alltså jag är så glad att det här äntligen släpps. Det här är också vår största lansering någonsin. Vi kommer lansera över 10 produkter. 11 produkter totalt är det. Så det är mycket. Men jag ville lansera det här på en och samma gång. För att man behöver dem tillsammans. Om, inte om man vill få bästa resultatet, men om man vill ha det jag älskar och det våra makeupartister har sagt att oh my god, this is awesome. Så först, let me present. Alltså det känns så sjukt att jag ska visa det här på kamera. Kaja Face Palette. Som kommer i 4 olika färgkombinationer. För det första, hur snygg är inte förpackningen? Alltså, ser ni? Oh jävlar, det är väldigt ljuset här. Kaja Face Palette. Nu har jag haft dem här ett tag. Och jag använder dem dagligen. De har följt med på resor och allting. Så att de är lite, ni ser att de är lite använda. Men, i denna Kaja Face Palette så ser det ut så här. Ba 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 ba. Det finns alltså sassy, classy, edgy and cute. Alltså hur fina namn. Jag använder färgen. Jag kan faktiskt använda, nu ska vi se, jag kan använda både sassy, classy och edgy. Men den jag använder mest är färgen, eller kombinationen classy. Jag har alltså gjort en face palett som består av contour, skimrig bronzer, inte för skimrig men den är skimrig, contouren är matt. Världens bästa jävla highlight. Och universums finaste rouge. Så här ser min ut classy. Med en stor och fin spegel som är lite smutsig. För att jag som sagt använder den dagligen. Och jag är så glad att jag äntligen sedan några veckor tillbaka får använda dem i förpackningen. För att jag har ju bara haft dem separat i samples i över ett år nu. Och jag kan säga att den här highlighten är gjord i en formulering som heter Prisma. Som bara finns på den här fabriken där vi är på. Och det är den dyraste formuleringen av alla formuleringar i sminkbranschen. Alltså den är så fin och buttery och smörig. Och den här highlighten, alltså den är, nu ska inte jag, jag ska börja sminka mig sen. Men, nej men alltså den är så fin. Och nu har jag ju sån här sämst kamera. Men, nej den är magisk. Och det här rouget, jag kan inte använda något annat rouge. De här är så pigmenterade, alla dessa produkter. Men det här är i alla fall classy. Sen har vi sassy. Som är den ljusaste paletten. Som ser ut så här. Då är highlighten lite mer snövitsaktig. Fortfarande går att använda på mig. Jag tycker den är jättefin. Jag har den idag i min inner tear dot. Just det. På mina ögon har jag också bara tagit ifrån paletterna. Så jag har blandat lite från den mörkaste, från den ljusaste och allting. Det ser ut så här. Du ser. Jättefint rouge som även jag kan använda. Jag kan faktiskt använda det här också när jag är blek. Eller blekare. Och jättefin bronzer ser ni.
Sen så kommer vi över till edgy. Som jag kan absolut använda den lite mörkare. Men ni ser också väldigt fina kombinationer av highlighters och contour och bronzer och rouge. Så fin. Den är så fin. Och sen så har vi Cute som är våran mörkaste palett. Det är den här jag har, ja ni ser ju. Alltså om ni kan se mönstret på våra highlighters. Alltså så fint. Men jag har ju smudgat ut överallt. Så att man ser inte det så mycket längre. Och det är även den jag har på mitt ögonlock. Och den här. Alltså den här rougen. I denna palett så är det två rouger istället för en contour. Så ni får två magiska rouger också. Som jag även har den här lila färgen på mitt ögonlock som är helt magiska. Helt magiska. Så det är våra facepaletter som jag är så otroligt, otroligt, otroligt stolt över. Men det tar inte slut där. Nej. För som ni vet så har jag sagt att borstar är det viktigaste i min sminkrutin. Har jag inte bra borstar, då blir inte mitt smink lika bra som när jag har kanske bra borstar. Så att jag var så här, vi måste ta fram världens bästa ansiktsborstar. Vi har alltså gjort hela 7 ansiktsborstar. Och de här, alltså de här, Emily, min makeupartist som är så himla duktig och kunnig inom smink. Hon bara, nej men Bianca, det här är de bästa ansiktsborstarna jag någonsin har använt. Jag måste ha hela kittet, för det går såklart att köpa ett kit. Alltså 7 uppsättningar av allting. Och vi ska börja, ni kommer bli förskräckta när ni ser vad det här är för stor kartong. Men det här är en borste i den här. I'm gonna show you. Okej, okay. Alltså gud, jag är så taggad. Så det som släpps nu på torsdag är alltså våra 4 facepaletter och våra 7 magiska ansiktsborstar. Nu kör vi. Först ut så har vi Large Fan Brush. Jag ska berätta om den här. Ingen borste gör att min contour, alltså det går så enkelt, det går så snabbt, det går så smooth. Alltså kolla hur fina de är. Alltså wow. Large Fan Brush. Sen har vi Domed Powder Brush. Det här är min favorit. Den ser ut så här. Den är helt till, alltså om ni bara kunde känna, oh my god, men alltså, de här är så mjuka. Och som vi har sagt förut så väljer vi den högsta kvaliteten. Och eftersom att vi då kan ta billigare priser eftersom att vi inte är hos några återförsäljare. För är vi hos återförsäljare så måste man dela med sig av vinsten. Och då måste man gå ner lite i pris när det kommer till kvaliteten man köper in. Eller gör av. Sen har vi Paddle Powder Brush. Det här är nog min favorit när det kommer till bronzer. För den här är helt sinnessjuk också. Jag kan visa er skillnaden på Domed Powder Brush. Som är lite mindre och lite mer kompakt. Det finns ingen borste i världen som gör min bronzer så effortless och smooth. Och alltså den är helt sjuk den här med. Sen kommer vi till Feather Blending Brush. Som ser ut så här. Det här är den jag använder till mitt rouge. För att den är så enkel och med en lätt rörelse så lägger det så här så enkelt. Alltså jag kommer säga enkelt så många gånger, men alla de här borstarna gör sminkningen så himla enkel. Vi har Angled Blush Brush som är Emilys favorit, min makeupartist, som ser ut så här. Jag använder den här också som en contour, men den är också ultimat att använda som på en blush. Okay. Sen har vi Highlighter Fan Brush. Nej men alltså den här och lägga med vår highlighter. Wow. Så jag bara. Så mjuk. Så skön. Jag älskar det. Sist men inte minst. För att jag vet att alla har sin personliga touch när det kommer att lägga sin highlighter. Så jag har gjort någonting för alla. Tapered Highlighter Brush. Yes! Yes, yes. Ja. Och jag är sjuk nog använder båda stycken när jag lägger min highlighter. För som jag sagt till er innan så gör jag allt min sminkning nästan i 3. Jag har nästan 3 foundations, jag har alltid 3 borstar till contour och bronzer. Jag går igenom säkert 9 stycken olika ögonskuggsborstar när jag sminkar mig.
två olika, vad heter det, läpppennor, you know the drill. Vet ni också faktiskt vad som är så himla bra med den här borsten? Att den är så bra också att applicera på hela kroppen. Inte bara så som jag gör med contouring i ansiktet, utan även contouring på kroppen. Och även för att highlighta kroppen med, är den helt ultimat. Men nu ska vi börja, jag ska ta, kan vi bara ta en kort sekund också och prata om hur fin, alltså våran paketering är. Och så står det I am strong. Alla våra borstar är veganska och cruelty free, of course. Vi använder också bara syntetiskt hår i våra borsthuvuden. De är så mjuka och bäst. Och det enda vi vill egentligen är bara att det ska bli så enkelt att sminka sig som möjligt. Därför har vi framtagit alla dessa magiska borstar. För en enkel makeup. Okej, så då ska vi börja sminka oss. Lovisa är här borta och ni ser hennes fötter där. Hur ska vi börja då? Alltså som ni märker så har jag liksom gjort flera olika borstar för contour, rouge, highlighter och bronzer. Så att jag ska försöka få med allihopa borstar i den här sminkningen. Och jag är lite nervös. För att jag blir nervös när jag ska sminka mig on cam. För att ni är ju så bra på att liksom säga när jag är fel. Och det vill jag inte att jag, ni ska kunna säga. Okej, så att jag kommer använda färgen Classy, which is me. Och då kommer jag börja med min contourfärg. Varför garvar du, Lovisa? Jag snorar. Hon snorar. Trevligt. Och jag kommer använda mig av färgen F0, eller vad säger jag? Jag kommer använda mig av borstarna F02 och F03. Okej, så jag kan visa er hur de båda fungerar på olika. Den här är också faktiskt perfekt som rouge och bra för mycket. Okej, så vi tar min contourfärg på vår stora fanbrush. Och nu har jag alltså tagit foundation och concealer, setting spray. Och jag har låtit det få torka in lite. För nu, det här är ingenting på den här borsten. För att jag använder ju inte längre setting powder. Jag tycker att det blir så mycket snyggare när man inte bakar. Eller när man sätter det, då man får fram det här fantastiska lystret. Det har min makeupartist Emily lärt mig att visa. Eller hur? Okej, så nu har vi lite produkt här på. Jag gillar inte att ta för mycket för jag är väldigt rädd för att bli fläckig. Vilket jag blir lätt för att jag har lite torra partier i ansiktet. Okej. Med väldigt lätt rörelse. Nej men alltså den här borsten är sjuk. Alltså Lovisa, att det här blir... Nej men alltså ser ni hur snabbt och enkelt det bara går? Åh, alltså jag älskar den här borsten. Jag älskar den här borsten. Mer contour. Okej, så ena sidan klar. Nu tar vi den andra borsten. Den heter nummer F03. Ser ut så här. Så gör vi samma contour. Fast på andra sidan. Och då är jag väldigt lätt på handtaget igen. Och så gör jag lite cirkel motions uppåt. Alltså med uppåt så menar jag liksom... Alltså jag älskar den här contourfärgen. Sen ska jag contoura näsan. Och då ska vi använda en borste som inte hann komma till den här lanseringen. Men som kommer mycket snart. Och det är en nose contour. Eller en alltså specifik contourborste. Det är den här F01 borsten som ser ut så här. Som är lite mer kompakt. Samma borstar, samma strån. Samma allting. Den här är också perfekt för concealer applicering faktiskt. Men jag använder den idag. Jag har ju flera stycken. Jag använder den idag som nose contour. Men jag har senaste veckorna använt den som concealer. För jag har även minskat min applicering av concealer. För
Förut gjorde jag liksom en trekant och det var här och det var här och det var här och här. Nu tar jag bara lite här och lite här. För att få ett mer naturligt resultat av en sminkning. Så! Så egentligen så skulle det alltså vara 8 borstar på lanseringen. Men den här lilla jackan, den tog lite längre tid. Nu ska vi gå in och göra lite bronzer på vårt ansikte. Vi ska bronsa upp det hela. Få lite mer lyster. Vi ska använda våran bronzer som har som inte är lika matt som våran contour. Och med det så ska jag idag använda våran F04 borste. Som är min favoritborste av all. Ni kommer förstå när ni använder den här borsten varför den är så fruktansvärt bra. Alltså ingenting kan bli kakigt med den här borsten. I alla fall när jag, med mitt handlag och med min applicering. Lägger lite på näsan. Jag är ju ett väldigt stort fan av bronzer så att jag kan hålla på några minuter. Varför tror jag att jag har ett nyhetsprogram? Samma borste, samma bronzer, ner på halsen. Ska vi ta på hela bröstet också? Då går jag faktiskt in i paletten Edgy. Och använder den bronzern. Bara så att vi använder lite, visar lite mer av alla produkter. Ta inte den här kameran upp det, men nu är jag faktiskt bronsad. Okej, nu ska vi gå in på mitt favorit. Min favorit heter det, och det är Rouge. Och så här ser då de olika. Vill du typ komma och hjälpa mig att hålla upp? Ska jag hålla? Om du håller de två. Hej Lovisa. Hej gammor och gubbar. Vill du inte titta in i kameran? Det här är alltså de olika rougen. Vi har hela 4, nej jag vet inte, 5 stycken rouge. Alltså hur fina? Men jag har använt de här typ ett år. Man älskar ju. Man är ju besatt faktiskt. Så är det. Okej. Tack så mycket för din hjälp Lovisa. För min insats. För din insats. Jag ska ta min egen rouge. Och den här. Det här är faktiskt en kombination av 2 olika färger som inte jag kunde bestämma mig mellan. Den eller den. Och jag bara sett ihop färgerna bara. Och så blev det helt jävla magiskt. Alltså, nej, men det är så fint. Och då ska jag ta min rouge borste. Det är för mig. Det går ju alltså bra att använda egentligen alla de här 4 olika borstarna till det. Men varför jag la in F05 är just för min rouge-applicering. För att det är just en sån här lätt och lite högre borste som jag tycker passar till det. Jag tycker att det blir mycket enklare att få ett naturligt resultat med sin rouge. Och jag förstår inte ni människor som inte använder rouge. Jag kan inte göra en sminkning utan rouge. Det ser helt platt ut. Jag har inte fattat det. Och det som är så bra med den här borsten är att den tar inte upp för mycket produkt. Och det tycker jag är väldigt skönt just när man applicerar rouge. Att det får ta sin tid och att man liksom får bygga upp rouget. Så att det inte blir helt, ni vet, typ clownaktigt. Men alltså den är så fin. Jag har den även på mina ögon idag också. Jag kan applicera den med. Nu kommer jag inte använda den här borsten. Så jag kanske ska applicera den med våran angled brush också. För en mer specifik applikation.
Kommer du ihåg hur Emily fangirlade över den här borsten? Mm. Det var galet, gumman. Hon sa att det var något av det bästa det har gjort. Det sa hon. Och nu kommer vi till det bästa. Det bästa. Det bästa. Nej, faktiskt inte. Jag tycker inte att det är det bästa. Jag gillar ju mer blush och bronzer när det kommer till min sminkrutin. Men, gumman, kom. Hur bra är inte vår highlighter? Och det är den jag frågat om. Bibs. Vad är det för highlighter? Vad är det för glow? Vad är det för smör? Vad är för smör du har på ditt ansikte? Men den är faktiskt helt galen. Vill du förklara för dem vad Prisma är? Nu blev jag nervös. Vet du? Ja. Det är så här jag känner hela tiden. Ja. Men jag skulle aldrig kunna använda en annan här, heter du nej. Nej. Nej, men det går inte. Alltså tänk er, man vill inte ha en pudrig. Nej. När man kollar på någon så ser man att du har lagt någonting där. Man vill inte ha en glittrig. Exakt. Du vill inte ha en kon. Nej. Det här är som ett... Alltså det ser ut som smör. Att... Ja, men alltså det ser ut som att man bara är så här. Man har bara lyster. Ja. Det kommer in ett hål. Det är din egna hud liksom. Och jag sa det innan att... Prisma är liksom världen, det är den dyraste formuleringen. Ja, den här är dyr. Alltså den här är dyr, den här highlighten i den här paletten. Alltså den är dyr. Den är dyr. Nej, men den är sjuk. Dior har ju samma formula. Får jag säga det? Skitsamma, vi sa det. Och den är mycket dyrare än vad vi säljer våran för, kan jag bara säga. Är den hypade? Ja. Tack för din tack. Hej. Tillbaka till mig. Hej. Vad ska jag använda båda? Jag använder båda highlighterborstarna. Jag är ju mer ett fan av en sån här highlighterborste. Så därför kommer jag att använda den. Nu tog jag mycket. Nej, Lovisa, kameran plockar inte upp. Va? Nej. Det är nästan vi får klippa in en liten film. Alltså typ. Andra borsten. Men kameror plockar ju typ bara upp så här glittriga highlighters. Men den där är... Den är galen alltså. Nu ska jag bara göra som jag alltid gör för övrigt. Och det är att jag gör min lilla rutin bara snabbt igen. Så, vad händer om vi drar ner gardinen lite typ? Ja, men gud. Alltså ser ni mitt glow nu? Hur gör folk? Slay. Slay. Så lite mer rouge. Och sen så ska vi göra vår lilla nästippe. Wow. Det är svårt att få fram i kamera. Men för det första ser ni mitt lyster. Nej, men alltså de här produkterna är... Alltså kolla bara på mina ögon. Det är så fina produkter. Och jag har tagit hjälp av två stycken makeupartister från Sverige och specialisterna på fabriken för att just ta fram färger som passar specifika hudtoner. Så det ska verkligen finnas någonting för er alla, vilket är väldigt viktigt för mig och på Kaja. Okej, hörni, jag hoppas att ni är lika exalterade. Det kanske ni inte kan vara som att det är jag som har skapat mina makeupartister. Men jag hoppas att ni är exalterade över den här lanseringen. Det känns varje gång som när jag spelar in en sån här video att jag alltid glömmer att nämna någonting. Men vi gör så här så att jag inte glömmer någonting. Alla priser, allting kommer att stå nedan i beskrivningen. Kommer även att stå jätteskrivet och detaljerat på vår hemsida Kaja Cosmetics, of course. Men för att det inte ska bli något fel så... Kolla i beskrivningen, där står alla priser. Och jag säger bara, att få en... Oh my god. Att få en palett med de här formuleringarna i den här produkten. Och en highlighter i formulan Prisma.
för det priset vi kommer att lansera för. Det händer bara inte. Det är bara Kaja som gör det. Skoja. Men i alla fall, tack för att ni tittade. Imorgon. Imorgon, någon gång på morgonen. Jag vill inte säga en tid, för att jag vill inte att hemsidan ska krascha. Men tidigt på förmiddagen så kommer vi att lansera alla dessa... Gud, jag är så oförberedd. Alla dessa... Men alltså, snälla. Alla dessa magiska produkter. Och jag rekommenderar er... Jag kan inte välja ut liksom en favoritborste. Jag kan inte välja ut en favoritpalett, för det är helt beroende för ert egna behov. Var bara inte för rädd för den här. För att har ni svårt att applicera en contour, har ni svårt att få den att inte bli fläckig, att den är lite överallt, då skulle jag verkligen rekommendera er att köpa den här borsten. För den gör jobbet helt åt er. Och den här facepaletten är helt magisk. Varför jag faktiskt skapade den här facepaletten var för att jag var så himla trött, och är trött, på att resa med så här en contour, en blush, en till blush, en två bronzers, två highlighters. Det tar så mycket plats i min sminkväska. Och många som gör såna här enskilda, separata produkter vill gärna göra en bald design. Så ibland kan det vara så här jättestor produkt design med lite produkt i. Så därför skapade jag mina absoluta favorit liksom produkter och formulas i en och samma palett. Hur skön inte jag? Asskön. Så tack för att ni stöttar. Glöm inte att följa Kaja på Instagram. Glöm inte imorgon, torsdag, den 26 juni, så har vi alltså vår största lansering någonsin. Alltså imorgon. Så sätt era alarm tidigt in på hemsidan, och så hoppas jag att alla ni som vill ha produkterna får er produkt. Och så hoppas jag att ni kommer bli jättenöjda. Är det någonting du vill säga, Lovis? In och shoppa, gumman. Kom, gumman, det måste du säga i kameran, gumman. Va? Det måste du säga i kameran, gumman. In och shoppa, gummor och gubbar. Ni kommer på riktigt inte nu ångra er. På riktigt nu. Om du hade varit kund, du kände inte mig. Jag hade shoppat. Nej, men alltså, om jag hade shoppat något så hade jag shoppat den här gången. Mm. Alltså verkligen. Det här är den gången man inte får missa. Jag kan inte säga det nog alltså. Och alla behöver. Ja, vilken färg har du? Har du min? Alltså jag skulle du nog skulle kunna ha classy. Ja, och sassy. Exakt. Jag hade nog faktiskt köpt en duo på de här två. Mm. Mm. Verkligen. Jag kan lägga in bilder på våra modeller som har på sig de olika här. Och sen vill jag bara säga, this is good shit. Alltså, Okej, okay, puss puss. Thank you. Bye. Alltså kolla mina fransar. Nej men gud Lovisa. Oj. Nej men gud. Nu säljer vi mascaror också. Bibs boom boom lashes, den är tyvärr slut. Det här är bara bibs boom boom lashes. Inte vans. Inte vans den här gången. Och kolla mina ögon. Alltså jag kommer inte behöva någon jävla ögonskuggspalett längre. Jag bara kör på den här. Mm. Vad är jag på läpparna då? Återstår att se.